Året var 1413. Staden Gävle grundlades och här börjar historien om en stad där både hamnarbetare och industrier ska frodas i flera hundra år. Och sen föds David Sterner. Vad roligt det ska bli att åka på 30-årskalas hos David. Ja. Undrar vad han bjuder på. Ja, jävlar om han inte bjuder på någonting. Ja, jag känner att jag inte riktigt... Jag tror jag kanske går hem om han inte bjuder på Om han inte bjuder på någonting. Nej. Inte ens dit. Men Sean Banans första film är ju 10 gånger bättre än hans tredje. Men vad har det med hans andra film att göra? Ja, men den andra filmen är ju en total flopp. Han är, alltså det är ju knappt någon karaktärsutvecklande överhuvudtaget. Den första filmen var ju, alltså den var ju, den tog verkligen i mitt hjärta, kände jag. Alltså Sean Banan är ju en sån fantastisk skådespelare överlag. Han är ju helt otrolig. Vad är det som ligger där borta, Toiva? Där. Det är frun som ligger där. Åh, vad fan? Frud! Vad fan är frun som ligger där? Fan, nu jävlar. Nu, frud! Vad är det där? Var är ni här då? Hej! Ja, men att ni var här också. Ja, men det är som det där. Vet du vad jag var det förresten? Nej. Vi ska till David som fyller 30 idag. 30? Jag trodde han fyller 40. Nej. Ja, men ta med fan i helvetes brinnande eldar. 30? Det kan ju inte stämma, är det så? Ja, det är otroligt men sant, Otroligt, det visste miljarder sen jag var född, kan jag säga. Men 30! Ja, men det är otroligt. Men då tänker jag så här, vad har ni köpt för present då? Fan! Helvetes jävlar! Men hörni, jag förstår inte vad grejen är. Vad är problemet? Vi har ju inga presenter. Ja. Men vad? Ja. Vad fan ska vi ge honom? Är det någon som har någon idé? Vi kan runka i en stekpanna. Va? Aktier? Nej. Vi hade ju mycket bättre idéer i gymnasiet. Mm-hmm. Tänk om vi kunde åka tillbaka i tiden. Men jag har ju en tidsmaskin. Vad ska vi leta efter presenter här? Runka i stekpanna! Åh, nu åker vi igen, grabbar! Nu åker vi igen! Vad fan? Vad är det här? Det är ju media! Det kan det inte vara! Det är inte sant! Det ser du väl! Titta! Där! Och titta! Ja, men vi har ju hamnat i, fattar ni inte? Vi har ju hamnat i gymnasietiden. Men hur kan vi ändå? Kolla, men titta på det. Nej, men vad? Titta på det. Åh nej. Men Toiva, var det en riktig tidsmaskin? Den här, det är det. Åh herregud. Men alltså hur ska vi kunna hitta någonting till David här? Ja, vad titta, det är väl. Vi får kolla efter. Massa grejer. Men titta. Är det
Hasse! Hej pojkar, vad söker ni? Ja, vi söker efter en present till David som fyller 30. Ni skulle icke söka mer pojkar, ty jag har den perfekta presenten till slarvstärnen. Här. Tack! Men vad är det för någonting? Gåvan! Den fanns inom er. Hela tiden. Tack, Hasse! Hej då, pojkar! Kolla! Present! Vi har löst det. Ja, tack! Otroligt! Hasse! Undrar vad det är i den. Ja. Det är bara för David att veta. Nu åker vi till kalaset! Mot kalaset och vidare! Jag må han leva ut i hundrade år. Jag visst ska han leva ut i hundrade år.